Tomas alldeles egna t-shirt hittar du såklart på pandai.se. Hej, hallå mina vänner. Idag ska vi... vänta nu, vad gör ni för någonting? De drar på noobs här. Okej, okay, vi ska i alla fall... Vi ska skjuta iväg noobs i som raketer skulle man kunna säga. Och här har vi massvis med noobs. Okej, okay, ni ser, det står noob vid dem. Och då kan man ta dem så här. Nej, vad taskig jag känner mig. Okej, okay, jag hoppas det är okej, okay, vännen. Jag ska försöka dra dig så försiktigt som möjligt. Woo! Oh, hit! just det. Så försiktigt som möjligt var det. Vi ska då gå till våran kanon här borta. Oh, man kan ta pengar här. Vi ska gå till kanonen. Sen så tror jag att vi kan stoppa in noben in i kanonen. That's kind of extreme. Där ligger noben nu. Du, vännen, det här kanske kommer göra lite ont, jag vet inte riktigt. Men håll i det i alla fall. Det vi ska göra nu, mina vänner, är att skjuta iväg noben så långt det bara går. Ser ni, det står meter här, eller studs, eller vad det nu är. Och vi kan då skjuta iväg den. Okej, vi ska skala. Jag vet inte riktigt vad man gör. Boom. Okej, hallå? Wow, där ligger den iväg! Stackars noob! Okej, så noben flög totalt 1100 meter, vilket är ganska bra ändå för att vara första gången, tycker jag. Och då får vi också lite bonus och vi får lite pengar, mina vänner. Och för de här pengarna sen så kan vi uppgradera saker och ting. Vi ska gå in och kolla här, vad kan vi uppgradera? Vi kan uppgradera så våra noobs flyger mer, men vi måste få lite mer pengar. Och vi måste då skjuta iväg en noob till. Ursäkta mig, är det någon som vill bli ivägskjuten av mig? Och mina följare här. Du såg duktig ut, så vi tar den här bajsaren. Vänta nu, vad är det här för någonting? Är det en bonus? Claim reward. Oh, vi fick en reward, mina vänner. Vi fick en reward, det betyder att vi fick in lite pengar. Åh, vänta, vi kan uppgradera vår noob nu, tror jag. Eller, det måste vara precis på gränsen, tror jag. Vi måste gå och kolla här. Skjut. Nej, vi kan det. Vi uppgraderar vår noob nu. Så nu kommer noob kunna flyga lite längre. What? Och sen kan vi faktiskt uppgradera våran... Vi kan uppgradera våran... Okej, vi ska skjuta vägen. Vi kan uppgradera vår kanon sen, så att... Woo! Vänta nu, den flyger typ lika långt. Det där var ju väldigt... Väldigt dåligt faktiskt. Men vi ska försöka kolla här. Vad kan vi göra nu? Jo, vi kan nämligen uppgradera vår kanon. Men vi behöver få in lite mer pengar då. Hallå? Okej. Vänta nu. Den där noobs såg annorlunda ut. Wow, vad är det för noobs? Vänta nu, kan jag ta de här? Det är Sonic noobs. Vänta, kan jag ta fler Sonic noobs? Kan jag göra det? Kan jag ta flera noobs? Vänta en sekund när du kan... Okej, nej, jag kan bara ta en noob åt gången just nu. Eller vänta, kan jag ta en av varje kanske? Det är en annan sorts noob. Nej, okej. Så en noob åt gången kan vi ta. Det är nog någonting som kan uppgradera sen. Åh nej, stackars Sonic. Jag drar Sonic på marken här. Men det är lugnt, Sonic. Du kommer flyga iväg ut till friheten sen, skulle man kunna säga. Så vi släpper in dig där. Och sedan så skjuter vi iväg dig. Ungefär på 1, 2, 3, boom. Let's go. Boom! 1000... 200, okej, okay. Vi kommer inte mycket längre varje gång. Men lite längre varje gång kommer vi i alla fall. Och vi fick nu 5000. What? Vänta en sekund nu. Om vi gör det här en gång till nu. Kom hit, rackabajsare! Då kommer vi få in tillräckligt mycket pengar, mina vänner. Så att vi faktiskt... vad hände? Okej, han flög iväg. Så att vi faktiskt kan uppgradera vår kanon. Jag tror det. Japp, det är en sak som är säkert, mina vänner. Så nu har vi tillräckligt mycket pengar för att uppgradera vår kanon. Vi ska se nu. Bye, okej. Okay, då kommer vi åka ännu längre. Så då har vi uppgraderat vår kanon, mina vänner. Den ser coolare ut nu. Så vi springer tillbaks, hämtar en noob, drar tillbaka hans kanonen. Och nu skjuter vi iväg dig. Wow. 1, 2, 3. What? Ska jag med mina vänner? Men vi kommer inte så mycket längre. What? Varför inte då? Okej, men vi har uppgraderat. Så nu har vi faktiskt short noob här. Och de är extra lätta. Och eftersom att de här noobsen är mindre och lättare, så tror jag att de kommer också komma att flyga lite längre. Du kan vara lugn, min vän. Det här kommer absolut inte göra ont. Absolut inte. No. Okej. Sätter i den lilla noben här. Och sen så skjuter vi iväg dig, den lilla rackabajsare. Och boom! Let's go! 1100 igen! Skojar du med mig? Okej, jag har uppgraderat vår kanon nu, så jag tror att den kommer att kunna vara lite bättre. Men det känns som att det är någonting jag missar här. Någonting jag inte riktigt förstår. Okej, vi ska kolla här nu. Kan jag styra noben på något vis? Är det det jag ska göra, mina vänner? Vi kollar här nu. Kan jag styra den? Wow, okej, nu flög det mycket längre. 5,5 tusen meter, mina vänner. Det där var så långt. Vi fick totalt 43 000 kronor. Och här kan ni se förresten den nya kanonen. Bra, kolla vad cool den är. Så med de här pengarna nu så kan vi faktiskt uppgradera våra noobs. Tror jag. Vi ska se henne. Japp, det är en sak som är säker. Så vi uppgraderar nu till nästa noob. Och då ska de se lite annorlunda. Wow, vänta nu. Är det de här stora? Är det de här stora läckabajsarna? Kolla vad stora de är, mina vänner.
Okej, okay, vänta nu. Har ni... Okej, de är väldigt gigantiska. Så vi ska se om de här ens får plats i min kanon nu. Alltså, det är inte säkert att de gör det. Okej. Vi stoppar in dig där i kanonen. Han fick plats och då skjuter vi iväg dig. 3, 2, 1. Wow! Så det den här nubben gör också, förutom att den är mycket större, det är att vi får extra mycket pengar. Kolla, 70 000! Nej, 60 000 fick vi! Vänta en sekund. Kan man gå ut och utforska saker här? What? Det är ju skog här, mina vänner. Kan vi utforska saker? Finns det hemligheter här? Det kanske vi gör. What? Okej. Vi får kolla på det senare. Jag tror kanske att det inte finns det, eller så finns det. Men det vi gör, mina vänner, det är att vi plockar med oss en till noob. Alright. Och så slänger vi in nooben och skickar iväg honom. Och nu borde vi kunna få tillräckligt med pengar, tror jag. Wow, vänta nu. Den gick mycket sämre. Wow. Vänta, men vi kommer ändå få ganska bra med pengar. Vi fick totalt 44 000 kronor, mina vänner. Och då ska vi gå. Ska vi uppgradera våran kanon igen? Tycker ni det? Jag vet inte om vi har råd med den. Och det har vi! Vi har råd med den. Skojar du med mig? Vi har till och med råd att uppgradera nästa noob. Kolla in de här noobsen som vi ska skicka iväg nu. De är uppgraderade. What? De ser jätteroliga ut. Och här har vi den nya kanonen. Den här ser så häftig ut. Det verkar vara någon julvariant av en kanon. Sen är det en snögubbe här också. Okej, vi ska se. Skicka iväg noben nu! Wow! Han flyger, han hoppar, han... Okej, 6000 meter. Det är väldigt bra kämpat, mina vänner. Och framförallt så får vi bra med pengar. Och då har vi råd att uppgradera till nästa noob. What? Vänta nu. Vad är ni? Är ni nå... Swag noob. De här noobsna swag, mina vänner. De är coola, de är häftiga, de vet vad de vill i livet. Okej, vi får se om de är lika duktiga på att flyga. Okej, passa på att ta de här pengarna som ligger här också. För det är alltid bra att ha extra pengar. Är du redo nu att flyga iväg? Okej, jag tänker inte vänta på svaret. Vi kör! Wow! Det där var nytt rekord! 8000 meter! Mycket bra! Och nu ska vi skicka iväg den här en gång till. Men lyssna nu, lyssna väldigt noga, mina vänner. Vi kommer i nästa runda, tror jag, kunna uppgradera våran noob. Och då kommer vi kunna köpa en zombie noob. Det är sant, mina vänner. En zombie noob, det är så galet! Okej, vi ska se nu. Vi ska springa tillbaka hit och jag tror vi har Robben precis. Jag är inte säker med... Just det, har vi... Jag har nu köpt en zombie noob. Nej. Jag vet inte ens om jag vågar gå närheten av dem. What? Det var en sån där zombie noob vi såg förut! Okej, vi tar en rackabajsare. Sådär. Okej, så går vi hitåt. Men ser ni, zombiesarna har ingen mun! Okej, det verkar ju vara ganska dåliga zombies. För jag menar, zombies enda sätt att överleva på, det är ju genom att bitas. Om man inte har en mun, då kan man ju inte bitas. Så korkat! Men vi ska se, hur bra flyger den här zombien iväg nu? Kommer den kunna flyga över till maxlevel? Alltså över 8000 meter. Det får vi se nu. 3, 2, 1. Aktivera! What? Okej, kom igen nu. Kom igen nu, jag tror på dig. Oh, det är nytt rekord, tror jag. Eller? Jo, det var highscore, mina vänner. Okej, vi tar en zombie noob till. Och sen när vi skjuter iväg han så ska vi faktiskt uppgradera våran kanon. Let's go! Okej, den där gick inte lika långt. Men jag tror vi kommer ha råd nu. För vi behöver komma upp till 100 000. Yes, det har vi! Så nu kan vi uppgradera våran kanon. Snälla, säg att det kommer vara en riktigt bra kanon. En cool kanon, mina vänner. What? Hur ser den ut? Wow, den är rosa! Den är jättecool, ja! Okej, vi har nu en launch speed på 400. Okej, kom nu, lilla zombie. Kom. Och jag tror faktiskt att vi kan komma över 10 000 meter nu. Jag hoppas verkligen det. Okej, in med det här nu, lilla noob. Så kör vi. Och nu vill jag att du flyger 10 000 meter. Hör du det? 3, 2, 1. Aktivera! Oh my god! Skojar du med mina vänner? Vi flyger hur långt som helst. 20 000 meter kommer vi nästan upp till. Skojar du med mig? Vi fick över 100 000 i belöning för det. Och vi kan då uppgradera till en goofy noob. What? Ursäkta mig, goofy noob. Vill du hänga med här? Kolla vad roliga de ser ut. Okej, vi måste testa den här. Kolla hur nooben flyger om man hoppar med honom. Stackare. Okej, nu vill vi köra en ny max level, mina vänner. Goofy noob. Nu aktiverar vi den här och nu flyger du iväg. 3, 2, 1. Bra. Kom igen nu. Nej, vi fastnade där. Skojar du med mina vänner? Vi kom totalt fram till 13 000 meter. Och vi får nu 72 000 kronor. Vi har inte gått maxlevel. Men vi är väldigt, väldigt nära att göra det, mina vänner. Tryck nu på videon här så kommer vi se en ny, ännu roligare video. Okej? Gör det. Tryck här så ses vi. Hej då!